Du föddes med musiken. Sen sa min pappa till mig. Det är någonting som sjunger i mig hela tiden. Det enda som är konstigt bara är att så fort jag öppnar munnen så kommer aldrig ut en sång. Utan bara massa jävla skit. Fint. Det är en grej som jag tänkt säga till dig, men som jag liksom inte riktigt vågat. Jag har fixat en spelning till oss. Ja, jag har inga låtar på det här sättet. Skriv en om mig. Det är ingen sån här jävla negermusik nu. Nej, men Birre! Kommer han att bli ett problem med det? Känn ingen sorg för mig.